The shield.
Yeah.
Fan vad de är bra. Jag har 3-0-8. Det säger att jag är bra på honom. Vi sätter en vård här och en här. Precis, om det är något här nu så täcker han om det är något, för han har blivit attackerad av Pantheon väldigt mycket i sista. Men nu är Pantheon där. Det är bra att de håller på att dö där nere. Fan, det är sängen. Oh, han har varit på tornet. Har hon laggat ut den? Hoppas vi kan ta honom. If you're honest. Jag har bra fart, jag har bra fart, kom igen! Jag har bra fart! Kom jag in och bara ZUTTA! I sen starten var det bara... Ja, det kan man fan säga att jag är. Det är nästan så rätt att se ut på YouTube-band, för det ser rätt bra ut. 5-8, han ska inte säga för mig här. Can go... fucking wrong, I swear. Han tog drag. Han tog det. Nej, jag var sliv. Jag sa till att du skulle sticka. Damn you. Ja, hon har flash där. I'm on the way, yo! I keep running, yo! Nej, det gick inte. Nej, det är då shit. I need to get out of here. Gör annat. Now I'm screwed.
Not good anymore. Not good anymore. Has been destroyed.
Jag ska också duscha. Ja. Nej, det är sant. Nej. Try to save my friends, that's for sure. Ugh!